scrivet ut trick för Ariana figuren och tricket ska inte innehålla någon parentes. Så ska vi titta Arian. Vi börjar med A. Så har vi basen. 2x. Så 3. 2x multiplicera med x upphöjt med 5. Det skulle inte innehålla. Så har vi 2x upphöjt till 2 och sen subtrahera med 10x. Så arean är lika med 2x upphöjt till 2 subtrahera med 10x. Och i b, det är ju arean är lika med basen multiplicerar med höjden dividerar med 2. Så har vi basen är 2i, höjden multiplicerar med höjden det i, dividerar med 5 genom 2. Så 2 dividerar med 2 blir 1, så har vi bara i kvar. Så i multiplicerar med i är ju i upphöjt till 2. Och sen i multiplicerar med 5 är ju 5 genom 2.